здесь, как вы только что доложили, сомнений нет. Это теракт, направленный на разрушение критически важной гражданской инфраструктуры Российской Федерации. Совершенно верно. И авторы, исполнители, заказчики спецслужбы Украины. Så där lät det från Rysslands president Putin när han alltså la skulden på Ukrainas säkerhetstjänst för den explosion som skedde på Krimbron tidigt under lördagen. Malcolm Dixelius, Rysslandskännare, finns med oss för att prata mer om det här. Malcolm, först och främst, att Putin nu går ut och säger detta offentligt, vad har det för betydelse? Ja, men det har rätt stor betydelse, och det som kommer direkt efter det som vi visade upp här, det är att han också lägger skulden på ryska medborgare och andra utländska medborgare. Och det är också av betydelse att han gör det, därför att man vill ju hela tiden inför den ryska publiken hävda att nu är Ryssland i krig med hela världen, nu är hela världen emot oss och det är därför vi måste mobilisera. Men har han några belägg för de här uttalanden som han gör nu under söndagen? Nej, jag drog den slutsatsen direkt när jag hörde det här, att de är lika snabbt ute som de var vid det här attentatet mot Dugina, den här kvinnan som dog i någon sorts bilbomb tidigare i år. Och det är en desperation från deras sida att visa att de liksom åtminstone, om vi nu inte lyckades skydda bron, så vet vi i alla fall vem som har gjort det. Man ska inte ställa för stor tilltro till de här uttalandena, utan det kan mycket väl vara en chansning. Men det låter ju som en ganska bra chansning å andra sidan. Ja, men än så länge är det ju inte helt belagt vilka eller vem det är som ligger bakom den här explosionen som skedde under lördagsmorgonen, ska vi säga. Men jag tänker, Malcolm, att Putin nu går ut och säger så här, kan det sen användas som en ursäkt för en bredare motoffensiv från rysk sida? Ja, men som vi har sagt tidigare när vi har diskuterat de här sakerna, så är det ju så att Putin framstår idag som en förlorare. Och hans omgivning kräver den här typen av hårda ord. Och omgivningen kräver också någon typ av handling. Så att Putin är i en desperat situation här. Det är inte så att han gör det här kanske för att han själv är övertygad om att han vet allt det här. Han gör det därför att han är tvungen att visa nu den hökaktiga flygeln som omger honom, att han är beredd att gå till någon sorts motangrepp mot Ukraina. Men räcker det med att han då visar det med ord som vi ser nu ikväll, eller behöver han faktiskt agera också? Nej, han behöver agera, och jag tror att det är därför jag säger att det är viktigt det här att han lägger skulden på ryska förrädare då, i deras ögon naturligtvis, och andra utländska medhjälpare. Det säger han för att ge legitimitet åt ett anfall som riktar sig mot tredje land, inte bara Ukraina. Och det man har talat om som mest sannolikt är att han försöker på något sätt angripa infrastruktur eller baser eller någonting som är knutet till den vapenhjälp som Ukraina får. Därför att den är helt avgörande i det här kriget. Det är det som har gjort att de ukrainska styrkorna har varit framgångsrika i sin motoffensiv. Frågan är bara vad Ryssland ska ta sig till. Därför att Ryssland har idag inte obegränsade resurser när det gäller att slå till vare sig mot Ukraina eller mot den här typen av infrastruktur som vi talar om. Och det var ju då igår morse, alltså på lördagmorgonen, som den här explosionen skedde på bron. Varför väljer Putin att göra sitt uttalande mer än ett dygn efteråt? Ja, men det är ändå relativt kort tid, skulle jag vilja säga. Alltså han skyndar sig nog på. Det är klart att man vill först se vad är omfattningen, vad vet vi, vad är mest sannolikt. Alltså man måste gå igenom de här olika sakerna. Sen är det ju, om vi nu ska våga oss på lite konspiratoriska tankar, så är det ändå så att under det senaste dygnet har vi också upplevt någonting väldigt ovanligt i Tyskland. Ett angrepp på tysk infrastruktur. Det är möjligt att det är bara ett sammanträffande att de här sakerna händer på samma dygn. Men det är den sortens motåtgärder som vi kan möjligen förvänta oss. Det vill säga alltså lågintensiva, men någon slags hybridkrigföring mot de länder som står bakom Ukrainas motoffensiv.
Mm. För det du pratar om nu, Malcolm, i Tyskland, det var ju att man kunde se ett sabotage mot tågledningar där, vilket helt enkelt stoppade tågtrafiken under ett antal timmar under helgen. Men tror du att Putin faktiskt vågar gå in och göra den typen av angrepp i andra länder än just Ukraina? Ja, man är ju så illa tvungen. Man når inte Ukraina. Västra Ukraina är otroligt svårt att nå med de begränsade resurser som Ryssland har kvar i stridskrafter. Så att det är förmodligen billigare. Och när man gör de här, jag menar, vi kan också tala om det som har hänt med Nord Stream-ledningen. Det kan mycket väl också vara en åtgärd från rysk sida. För att så, man vill ju splittra EU. Och sabotage som sår en sorts osäkerhet. Man har alltid när det gäller såna här saker möjlighet att förneka fullständigt att man gör det. Jag tror inte att Ryssland öppet skulle göra någonting sånt. Då gör man någonting farligt. Om man öppet med militär makt angriper ett NATO-land, då vet man vad som händer. Då kommer det som är kvar av den ryska försvarsmakten att förstöras. Eller att åtminstone all rysk krigsmakt som finns på Ukrains territorium kommer att förstöras. Så att det vågar man inte göra. Men hybridkrigföring där man kan förneka att man är inblandad, det kan vi mycket väl förvänta oss under den närmsta tiden. Men för du pratade nyss om länder som då har skickat stöd till Ukraina på ett eller annat sätt och att Ryssland eventuellt skulle kunna rikta sig in mot dem. Sverige är ju faktiskt ett land som har skickat olika typer av stöd till Ukraina under kriget. Kan vi förvänta oss eventuellt ryskt sabotage även i Sverige, eller är det en för hypotetisk fråga? Nej, men i ett upptrappat läge, ja. Men vi är inte ett förstahandsmål på något sätt. Det vill alltid ha varit så med Sverige, och det var det på sovjettiden och det är det nu, att Sverige är ytterst sällan ett förstahandsmål. Det är ett andrahandsmål. I ett upptrappat läge så ligger vi pyrt till på grund av vår geografi. Men vi är inte nödvändigtvis ett förstahandsmål. Jag skulle säga Polen, Tyskland, andra grannländer, de baltiska länderna, de är naturligtvis förstahandsmål för den här typen av hybridkrigföring. Ja, vi får se om vi ser den typen av attacker framöver. Men Malcolm, jag tänker till sist, Putin blixtin kallade ju också till ett möte i ryska säkerhetsrådet under dagen. Det mötet kommer hållas imorgon. Vad kan vi förvänta oss av det? Ja, men man måste ju förmodligen på rysk sida diskutera alla optioner, inklusive det här som vi talar om som osannolikt men ändå inte helt omöjligt, nämligen någon typ av kärnvapeninsats på låg nivå, men så mycket så att det liksom höjer konfliktnivån och skrämmer omvärlden. Jag tror att det måste man diskutera. Sen är det, tror jag, att det här attentatet i sig, det har jag sagt tidigare, det håller jag fast vid, att det i sig är inte tillräckligt för att man ska sätta in kärnvapen. Men det kan komma en punkt då hela det bygge som Putin har byggt upp är i fara, och då han inte anser sig ha några andra optioner. Tack för det, Malcolm Dixelius. Vi kommer få anledning att återkomma till dig fler gånger såklart. Vi här på Aftonbladet, vi kommer fortsätta att ge dig senaste nytt, både om vad som sker i Ukraina och kring kriget där, men också om mycket annat. Så länge säger jag tack från studion.